Yippie! Tuttarna Gurgi hittade ett röd äpple. Det ser verkligen gott ut och mycket sött. Gurgi är helt utsvultad. Mens, fin gran, fin äpple. Gurgi vet inte vad äpplet är. Ajdå. Stackars Gurgi förtvivlar att allting som hände för länge sedan och nu ligger jag lite illa ute nu. Gurgi får aldrig några mumsbitar. Grisen? Du menar en stor fet gris? Långa öron, stor nos och vackra ögon? Gurgi har inte sett en fet gris.